Så jag ska lösa den här ekvationen utan hjälpmedel och den här den är inte enkel. Ehm, ofta när man löser den här typen så använder man sig av miniräknare. Jag börjar med att dela med två på båda sidor. Delat med två där och delat med två. Jag får då y upphöjt till tre är lika med. Minus 5,4 genom 2. För när jag har en 10-potens och ska dela med 2 så är det koefficienten bara som ska delas med 2. Och 5,4 genom 2. 54 kan jag tänka genom 2. Det är 27. Alltså blir det här 2,7 gånger 10 upphöjt till minus 5. Och nu när jag tar y upphöjt till 3 lika med det här. Så det jag söker här då när jag får fram y. Det är ju tredje roten ur det här Minus 2,7 gånger 10 upphöjt till minus 5 Och det går jättebra att ta tredje roten ur ett negativt tal Det blir ett negativt tal här Så det är inga problem så Utan det jag måste göra här då Det är att klura lite grann på vad blir det här Och jag kan ju skriva om det här Som tredje roten Ur minus 0,00. Nu har vi tre nollor. Fyra, fem, två, sju. Sådär. Och då är det ju så här att eftersom vi har 27 här i slutet. Så ett tal multiplicerat med sig själv som blir 27. Det är ju talet 3. Alltså 3 gånger 3 gånger 3 är lika med 27. Så det finns med en trea här på något sätt. Och Då kan vi tänka 0,3 gånger 0,3 gånger 0,3. Vad är det? Jo, 0,3 gånger 0,3 är 0,09. Och sen 0,09 gånger 0,3. Vad är det för någonting? Ja, då har jag två decimaler här plus en decimal så det blir tre decimaler här. 0, och så tre siffror. Och 9 gånger 3 det är 27. Så första ska vara en nolla. Och så sen 2 och så sen 7. Då får jag det här. Och då får jag tre stycken decimaler här så ser vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det är inte 0,3 utan 0,03 gånger 0,03 gånger 0,03. Om vi istället studerar det så får vi 0,03 gånger 0,03. Det är 0,1234 decimaler och 9 gånger, eh, 3 gånger 3 är 9. Så 0, 009 Vi kan se 0,03 Gånger 0,03 Lika med sådär Fyra nollor och en nio. så vi får ju inte använda miniräknaren men jag tänker att det kan vara bra att Vid träning att kontrollera så att man har räknat rätt Och så ska vi gånga det där med 0,03 9 gånger 3 det är 27 och vi har en 2, 3, 4, 5, 6... Så jag får 0,1234 och så sen 56. Sådär. Och det stämmer ju med det här. Så tredje roten ur det här, eller om jag vill kan jag ju skriva minus 0,000027 upphöjt till en tredjedel. Det är ju inga problem så. Men. Som resultat så får jag oavsett 0,03. Och eftersom det är ett minustecken här så ska det vara ett minustecken där. Så svaret blir minus 0,03 där. Så Men som sagt, den här är också väldigt klurig att göra utan miniräknare.